Fint intro där. Vänta, jag måste... Okej, så hej och välkommen till episod episod, vad är detta? 23 tror jag. 28 tror jag det är. Nej, det är 23. Av Feed the Beast. Och jag är här med Oscar. Nej. Moxie, så ska heta han faktiskt. Ja. Hej. Hej. Så vi hade tänkt jobba på en XP-farm här borta, en creeper XP-farm. Eftersom att vi har så lite gunpowder så måste vi ju fortsätta döda creepers. Så varför inte göra en XP-farm? Jag vet inte, men så vi ska göra en XP-farm och han ska hjälpa mig, så kom hit. jag vet inte hur random den här personen kommer vara, men ja. Vi kommer göra den jättefin. Kommer den finaste XP-farm på servern. Till och med finare än din. Vi går faktiskt inte lika snabb. Nej, kanske inte. Men I will make it faster. Okej, okay. Så det första vi kommer göra är att välja block. Jag kommer använda marble. Jag använder cobblestone. Så jag, vad jag vill göra är att typ kunna, hur ska jag göra det? Hur gör man deployers? De är lätta. Kan du gå och göra 4 stycken deployers? Nej. Okej, okay, bra. Vad fan är det där? Vad är det där? Det är mitt nya skin. My god. Varför bytte du? Varför bytte du? Det enda var fult. Jag sa ju det för typ några månader sen och du bara ni du själv. Okej. Oh my god. Okej. Nej. Hur ska man göra så att de stannar där uppe då? Som vi som ni kanske märker, så har vi inte planerat speciellt mycket. Så vi ska bara försöka bygga detta idag. Och se vad som händer. Hur det går. Jag har gett bort min vars. Jag kommer förstöra typ hela min bas med den snart. I'd rather retrun day. Okej. Okay. Så ni kan säga att jag gjorde massa redstone energy cells. Och jag lade upp dem här. Mina dumma blue electric engines. Det funkar inte speciellt bra för att de är väldigt dåliga. Men det kommer ta typ någon dag att göra en sån här. För att jag vill inte använda biomass för att de funkar knappt. Jag plockade upp 2 av dem. Här nere är min biomass. Ouch. Jag har ganska mycket biomass nu. Ja. Yeah. Och jag gjorde klart detta också. Så, men ja. Nu väntar Oscar på mig. Jag är helt ledsen. Okej, okay, så vad är planen? Någonting med XP. Bra idé. Bra plan. Vänta, kan man använda Aerol Faithplate? Nej. Man kan inte använda Aerol. Till vad skulle jag använda dem? Att få upp dem. Kan sån här Arcane Levitator flytta en sidleds? Nej. Okej. Men det är... Hur kan man få dem att flytta sig från ett ställe till ett annat? Utan... Här vi tar bort de här torcherna så flyttas de här uppifrån i ner. Ah. Okej. Okay. För att vi vill ha de här hit upp liksom. Varför flyttar vi inte bara upp den här spånen och sätter vi golvet här typ? Va? Oh! Nej. Okay. Jag vill se spånen. Fan, du ska vara kräsen. Det är kräsen, ja. Men får vi sätta den här mitt i din bas? Så ser du den. Och så kan du döda några innan
Resten din bara sprängs. Bra idé. Jag tror inte vi kommer använda den. Men du ska krafta bricks. Om vi gör en fin ställ. Wow. Jag vet inte vad det där var. Okej. Du hittar vatten. Så om vi typ tar upp creepersarna här borta, så kan vi ha vatten som knuffar dem. Sen ramlar de ner. Men det ska inte de mina dirt med. Så vi uppdaterar servern då. Den är nu, ja, du kan berätta varför. För att jag ville det. Ja. Oh. Jag har ingen aning om vad som har ändrat. Förutom Tomcraft och typ Forestry. Som, ja, då hade jag en aning om. Okej, okay, så om vi tar upp den där, då kommer vi, för om vi vill ha creepersarna så att de landar här, så att de står här och väntar på oss tills vi dödar dem. Eller de typ landar på det där blocket, och så kan man stå här och slå dem. Varför gör du inte så vi slipper slå dem? Hur gör man det då? Hur gör man så att, ja, just det, Mining Turtle. Eller jag menar, det eller Golems kan vi använda också. I så fall får du fixa det. Ja, men som jag har vid min, då har jag Golem, så dör de automatiskt. Aha. Hur får man dem då, Golem, sen då? Man gör saker, sen så får man dem. Okej. Okay. Jag kommer inte ihåg, det är typ så komplicerat. Men då får du fixa dem. För jag kan inte. Vilka var det? För jag är inte bra på Tomcraft. Men det är jag. Jupp, det är du. Passar jag. Okej, så nu perfekt. Och så sen har vi just sådana där brains, håller jag på att säga, sådana där hjärnor. De är coola. Brain in a jar. Jag kan fixa dem. Okej, jag måste också ta mig in i den här dumma Tomcraft, du får lära mig. Nej. Jo, någon gång. Ja, så att jag har också gjort massor med Iridium Plates. Jag har en stack och 12. Håller på att säga. 12, menar jag. Oh my god. Jo, jag behöver hjälp. Jo, jag vet inte att det ska krascha världen. Men... Okej, okay, jag tänker jag sluta rekorda här. För att vi vet inte vad vi gör. Nej. Så. kommer tillbaka till typ 3 sekunder. För er. 5 timmar för oss. Okej, okay, så jag är själv nu. Och jag vet inte hur hög jag är. Hoppas jag är tillräckligt. Så att vi, eller han var tvungen att sticka. Så detta är vad han gjorde. Han lade de här. Vilket jag inte vet om han ska förstöra. Och den där som jag inte vet hur man plockar upp. Och jag vet inte om han kanske är aggressiv. Så vi får se. Nej, han är inte aggressiv. Okej, bra. Oh! Mm-hmm. Okej, så att detta borde vara ganska lätt att göra. Se så där. Och sen borde de då flytta upp här och bara dra sig ner hit. Tror jag. De borde inte hoppa mer efter det. Men denna tydligen funkar inte, så vi kommer ha en mining turtle istället. Eller vad säger jag, melee turtle. Och som kommer döda alla creepers, antar jag. Jag vet inte hur vi kommer göra det, men ja, vi får se. Så. Jag vet inte om det kanske är någon monster ner nu. Nej. Okej, så här ska jag bara lägga till några. Så det där var 3. Studenten. Så jag tror jag ska göra denna liksom väggen här, eller vägen här menar jag, för alla creepers off screen, för att detta är så liksom grej. Och sen ska vi testa det och se om det funkar, men jag måste såklart vänta på att Åsa kan komma online.
Okej, okay. Så jag testat här och det är perfekt för vattnet. Eller jag visste nästan det. Så att om vi har en deployer här. Det gick in där såklart. Ett vatten. Och en lever. Okej. Okay. Det där konstigt. Se här om vi har den där uppe. Vad är det för fel? Okay, var är min... Oh, vad tog den vägen? Försvann den? Ja, det heter den. Den försvann inte. Men varför... Jag kan testa där uppe en gång. Ska bara flyga upp. Och det är natt såklart. Okej, så deployer, vatten. Kanske inte det bästa att testa den här. Här. Eller vänta, är det kanske på denna sidan? Nej, det är inte. What? Okej. Okay. Så det där funkade. Nu varför funkar det inte här borta? Testa igen. Den där... Okej, okay, den här riktades det hållet. Så vi lägger den där. Okej. Det är lite konstigt. Jag antar att jag kunde använda dispenser, men jag vill ändå använda liksom detta. Så vad händer om vi gör sådär igen? Upp med den och lägger block här. Då fattar jag. Okej. Så att den måste alltså ha det där blocket. Ja, det måste den. För den måste placera på någonting typ. Så ska jag se om vi kan bara när man går upp för med denna grejen, då blir det liksom så här jättesvajigt. Ja, det är konstigt, men det är svårt att styra den. Så jag ska bara flytta eller ta bort lite saker här som jag inte behöver. Breath lamp. Okej, så vi ska ta en... Vi kan ta 4 stycken pistons. Vi har slime balls också. Och jag har 2 slime balls. Och där är en till. Jag borde ha några random slime balls någonstans. Relay. Inga slime balls. Okej, då måste vi gå där lite slimes. Okej, så jag flög hit bort. Ska bara dö några slimes. Ganska laggigt här borta. Okej, det där är tillräckligt. Ja, mer än tillräckligt. Okej, tillbaks igen. Okej, så ska testa detta nu. Se här. Om vi kan då... ha en piston... där inne. Så när jag placerar en knapp. Har någon knapp? Nej, okej, vi får använda lever. Kom. Varför kan jag inte gå in där? Okej. En torch. Okej, så
Nu då kommer vi använda... Och jag har ingen lever. Där är en skott. Så den där kommer såklart bli sin havslab här, så att den inte, så att vattnet inte kommer hit. Jag har inte min liv i vägen. Ja, oh, den gick upp. Skit. Nu borde den skickas. Jag går hämta en knapp. Lika bra. Lär du bättre. Så låten som jag använder i autot, som ni kommer höra senare, är faktiskt riktigt, riktigt dyr. Den kostade 120 kronor eller någonting, tror jag. Den är bara låten, vilket är ganska galet för en liten låt. För att det fanns ingen, jag försökte ladda ner den vanligt, men det fanns inte. Så jag var tvungen att köpa den. Jävligt dyr låt. Men det är en riktigt bra låt faktiskt, måste jag säga. Så om jag gör någonting sånt här. Jo, det funkar. Så sen när jag har... Ser. Så minar hela vägen runt. Man talen behöva... Mer redstone detta. Så har vi bara ett block upp. Eller nej, det räcker att... Ja, det blir bättre. Bara sådär. Jo, det borde funka. Så. Simpelt. Nu, man kan antagligen göra detta på mycket, mycket lättare sätt, men nu känner jag för att göra så här, så... Jo. Okej. Okay. Så att... Nu måste bara göra det hela vägen runt. Okej. Okay. Så att jag tror jag ska göra detta offscreen. Kom tillbaka när det är klart. Okej, okay, så här är det då. Och så vattnet är här. Kommer eller kommer alla creepers bara ramla ner här och föras in hit. Och om man klickar på den här knappen här inne, så åker allt vatten bort. Och dessa transposers kommer, eller de kommer ramla ner, dö, och transposers kommer plocka upp all gunpowder. Så det funkar. Nu då så behöver jag ha... hur gör man sådana där redstone? Där finns det typ wireless. Här har vi någonting. Wireless receiver, wireless transmitter. Jag antar att man behöver båda dessa då. Redder pearl. Oh my god. Obsidian stick. Vad är det här? Okej, okay. Så att jag antar att jag kommer behöva dessa grejer. Och jag, den och den, tror jag. Fast, nej, jag kommer inte använda det för detta. Det är en ganska löjlig väg. Det är bara liksom en liten väg ner. Så, om vi går ner igen. Ska jag försöka gör en väg upp. Typ här. Se hur högt jag kan komma. Mm-hmm. Och han bara nu går förbi. Så nu kommer jag komma upp. Jag tror jag vill
svänga upp här. Har allt detta min assembly table. För dör inte folk med ett slag. Så här är detta. Ser en torch där. Slysa upp skiten. Okej, om vi lägger en redstone där, kommer det... Ja. Så det funkar inte så. Kan jag lägga den... Oh my god. Funkar inte det? Aha. Oops. Det ser ut som att jag förstörde typ hela alltet. Så det funkar. Vänta, hur gör man sån? Jag orkar inte göra det. Och så vi bara drar ner den hit. Hata att ha full inventory. Att droppa av saker. Så. Så vi har den där. Så aktiverar det ändå. Just det. Ja. Då är ner den där istället då. Okej. Okay. Hur långt ner hinner vi? Behöver typ tre till. Eller vänta lite nu. Om vi har några repeaters. Det här kanske. Så har vi en extra redstone. Så vi lägger en till här. En till. Okej, gör vi så då. Sådär. Nu då. Så borde jag kunna gå upp hit. Och kom igen. Upp. Så missar jag. Så. Jo, det funkar. Så jag har mycket läge just nu. Av någon anledning. Jag tror att jag måste ha av den. Så. Ja, jag tror att den där delen är klar nu. Nu behöver jag göra vattengrejen där nere. Vilket är lätt att göra, så vi kan göra den nu faktiskt. Så jag behöver några mer. Några fler buckets. Där. Två till räcker. Den här... De här dumma zombiehjärnorna, de är läskiga. Så vatten. The stone brick. Kom igen. Så. Oh, vill faktiskt... Jag har det fint för creepers. Så att de inte typ blir ledsna här nere. Även fast de ska dö. Men säg inget. Sådär. Och här... Alltså här funkar detta. Och det räcker nästan hela vägen upp. Crap. Det är inte bra. Okej, så vi kommer faktiskt sno en härifrån. Bara för att kunna få det att funka. Ja, dit ner kan jag inte gå. Okej. Så.
gå ner hit. Tror det inte att det skulle behöva 4 stycken. Kom igen. Upp. Nej, nej. Åh. Oh, jag kan ta mig ner med den här. Oh my god, nej. Okej, okay. Det var inget. Så att jag kan åtminstone komma upp nu. Det är bra. Kan jag få plocka för detta nu? Och sista. Okej, okay, sådär. Okej, okay, så om vi tar av den. Kommer vi ta oss upp. Hela vägen och över hit. Perfekt. Så jag tror att jag ska bara ta bort sidorna nu och placera om det med the marble. Oh. Upp i taket. Okej, så jag ska göra allt detta och sen ska vi testa det, antar jag. Okej, så vägen upp är klar. Jag tror att det borde funka nu. Så vi ska testa den så här. Box. Okej, så den är ganska seg just nu. Okej, dör dem. De dör. Som ni ser så är den inte direkt snabb. Jag behöver göra den till en tier 5. Den är tillräckligt snabb ändå, tror jag. Tycker jag, menar jag. Okej, så om jag gör det där nu. Okej, den är där nere nu. Spanar så lite för. För mig att spanar mycket, mycket mer. Okej, de borde tas upp när som helst nu. När som helst. Oh, där kom han. Och så är ner. Ska jag döda honom. Ska jag få XP. Och nu då. Ja, jag kan klicka på den och så får jag XP. Awesome. Men som sagt, vi måste använda en sån här melee turtle. Melee. Nej, det där är fel stav, tror jag. Turtle. Nej, okej, där. Melee turtle. Okej. Så här kan jag alltså bara... Den här var som creepy XP farm. Men som äter. What? Är det dessa grejer? Den här var som... Okej, okay. Ska stänga av den antar jag. Eller... Ja, vi ska bara klicka på den. Oh, nu är det en massa creeper som lever där nere. Oh, jag har inte ens stängt där. Oh my god. Så att det där är ett problem. De sitter fast där nu. Om man inte går och dödar dem. Ja, de kommer ju dispana till slut, men... inte så man vill vänta på det. Vi typ bara flyger iväg lite grann. Så borde de spana när vi har kommit tillbaks. Okej, okay, se om de har kommit, eller om de har spanat. De borde ha gjort det. Yep. Okej, okay, så nu är de bara där. Eller så nu dör de bara så. Och snälla explodera inte. Snälla se att de har spanat här inne.
Okej, bra. Så då kan vi blocka för detta. In. Okej. Så. Vi ska ta två av dem. Sådär. Och jag tror vi är klara med XP-farmen. Eller inte klara, såklart. Men se om Oscar är online. Ja, det är han. Okej. Jag kommer försöka ta kontakt med honom och se om jag kan, om vi kan fixa detta. Så, okej, en till snabb uppdatering som sista. Här har vi då spanen handlat till lite ljusen till den, så att nu är den då av. Eftersom att ja, det är massa ljusen runt här. Och ja, så han fixade det. För det gjorde inte jag. Så att nu är den då av. Nu är den på. Så att ja. Och sen har vi då bort med den. En mealy turtle här. Som bara kraftad lätt. Så. Men ja, så att den han har lite problem med den just nu. För att den vägrar slåss. Men oh. Så jag ska ändå avsluta den här episoden här. Om ni gillar videon, så ses vi i nästa video. Här då.